dagens avsnitt av Original på stan så träffar vi Peter Magnusson. Han berättar om sitt möte med min morbror Mika Stalpe och han berättar även om tiden han träffade Svartenbrandt. Häng på. Idag sitter jag med Peter. Vad heter du mer än Peter då? Magnusson. Är du Norrköpingsbo också? Absolut, jag är född i Norrköping. Ja. 1954. 54? Jag blir 64 år. Ja. Men jag lever helt. Ja, det får du hoppas. Ja. Ja, men 54, jag tänkte, det var 56erna som Stenmark kom med, det var inte... Nej, nej. Så det... tillhör du väl kriminaliteten här? Svartenbrandt och ja, nej, just det, då. Svart... nej, de var äldre. Ja, de var kanske ännu äldre. Ja. Men har du träffat någon sån här riktig... har du inte träffat Svartenbrandt? Jo, jag har faktiskt träffat Svartenbrandt. Har du? Och det här var, nej, det var kort tid. Jag bodde uppe i Borlänge, han kom ju där uppe i Dalarna. Bodde på Tjärna Ängar ett tag så där innan han dabbade sig igen. Han var ju försöksutskriven från Säl. Och då satt ju i lägenhet och satt han där alltså. Och det började bli knas på att han vart, såg jag ögonen på honom. Sökte våld av honom. Jag drog så upptäckte det. Jo, jag träffade. Ja, för han var ju väldigt... Han var väldigt... Fast han var trevlig så där i början. Ja. Jävligt. Och intelligent. Ja. Kunde allt om kyrkohistoria. Så här, Augustinus och... Han kunde ju rubbet. Ja. Marcus Aurelius, han citerade ju allting sånt där. Så att... Har du några andra bra minnen från, ja, från Norrköping då, som du kan dela med dig? Det finns mycket bra minnen, ja, från Norrköping. Men... En bra grej var väl när de hade fotbolls-EM här, 92. Ja. Det var ju kul. Det var, ja, det var fart det på stan här. Ja, det var det. Då bodde jag här uppe i Kyrt och köpte fixade bärs och mackor åt folk som stod och sålde. Jag gjorde ju pengar på det. Ja. Tyskarna låg här uppe i Imstad-Lunds där. Ja. Och jag bara råkade upp till så här igen. Ja. Så jag gjorde cash där. Var det skola som har gått Norrköping med eller? Ja. Vad gick du på skola då? Jag har gått på väldigt många skolor. Började på Matteus. Mm. Sen... Rösgången, Vida Blickskolan. Ja. Enebyskolan. Ja. Jag kan inte räkna upp allt. Det var till fyran där. Ja. Jag gick ett år, jag var ju institutionsbarn då, så här, som det gällde. Ja. Jag bodde på barnhem och sen kom jag på fosterhem och sen grejer. Ibland hade jag tur på fosterhemmen och ibland hade jag otur. Ja. En del var snälla, andra var mindre snälla. Så. Jag för mig att, för jag var ju även med länkarna någon gång ute på sommaren ute i Krokik också. Ja. Strömsfors? Ja. Ja. Men jag ska inte, men jag för mig att det kan vara så att du kände min mamma också. Vad heter hon? Carina Lindström. Hon heter Stalpe förr då. Ja, det vet jag. Alltså din mamma. Ja. Och Mikael var ju Poddos polare för fan. Mikael Stalpe. Broder. Ja, det är min morbror ju. Ja, vet jag. Ja. Och jag var ju Poddos polare som vi var grabbar på Vida Blick. Både Vida Blick bägge två. Fast, det är ju långt för din tid. Ja, det är det ju. Jo, ja. Oh, det var Poddos polare. Jaha, men vad spännande att du känner Mikael då. Gick, ja, för han är ju född 58, va? Det, ja, ja. Då var jag några år äldre. Mm. Han var ju rätt så myndig ändå. Så. Ja. Fann ju varandra direkt. Och är lite sådär, följer fan mig. Ja. Fan, så kul. Det var ju... Ja, för att jag träffat andra som har pratat med, de har sagt att ja, Mikael han var ju... Peter Lind träff här borta. Han sa, ja, Mika var ju sån tjejmagnet, sa han, så att jag fick ju ta de tjejerna som kom efter Mika. Ja, men han såg bra ut. Ja. Det var ingen snack om saken. Och han var tjejmagnet. Han hade ett bra sätt med honom. Ja. Han var rolig och sådär. Och. Utan han varit sjuk då. Han var ju dålig som fan i levande. Ja, och då var det riktigt. Ja, då var det inte så kul, men
vi stannade och snackade med varandra på slutet och sådär. Men så gick han bort rätt så snabbt. Ja, han var ju bara 28. Ja, Mark. Och jag var 32. Skulle bli 31. Jag fyllde ju sent på året. Ja. Ja, men det var kul att träffa. Det var kul att vi hade en connection också. Ja, det var vi verkligen. Verkligen alltså. Nästan släkt faktiskt. Ja. Ja, men du, tusen tack för bra stunden.